HS för den här länge. Vad skojar du? Det är skönare detta HS tycker jag. What would the FPS drop? De har ju lagt anti-dodge. Va? Vad säger du? Faceit har ju lagt anti-dodge. Så om vi möter fuskare så måste vi spela mot dem. Annars blir vi bannade. Va? Mm. Fuck. Haha, det är bara kvar Faceit uppe.